Eller verkligen har sitt aerobics, så ska jag säga 4, 6, punkt någonting. Det var skumt. Seriously. Extremt konstigt lag. Det här känns faktiskt lite mer som en lagshow. Om hur extremt konstigt som jag aldrig varit med om att det spolas tillbaka så här när jag filmar. Och det bara blir riktigt störande. What? Alltså. Nej. Jäkla. Fucking hell. Pausa.